Totalt sett i branschen kan man ju säga att det har gått tenderat till att bli ett sifferräknande enbart. Där man förlitar sig till att siffrorna säger hela bilden. Vilket inte stämmer och vilket vi är övertygade om bara är halva delen utav. Det är en viktig del, men det är bara halva delen. Den andra delen är den här delen där du faktiskt behöver ett djuröga. Någon som kan läsa djursignaler som ännu inte syns på pappret. Det handlar ju också om att tidigt se de där signalerna. För ser jag varningsflaggorna tidigt, ja då kan jag snabbt göra något åt det innan det blir ett stort bekymmer. Jag kan göra små förändringar som puttar tillbaka mig på rälsen igen. Om jag inte ser de tidiga varningssignalerna och jag väntar på att det visar sig i mjölkmängd till exempel, så kan jag vara långt av spåret. Så det handlar om att vi ska både få en tillförlitlig information i form av siffror på mjölkmängd, fettprotein, hälsoläge och så vidare. Och det handlar om en närvaro där det går att tillsammans med bonden läsa djurens signaler då.